USA. Ja. Vi håller på att förlora för att folk är dumma i huvudet. Ja. Nu går jag inte att försvara i så fall. Jimmy och Svensk Tiger på samma lag. Ta support för nu försvann den Gary på konvoj. Ja. Jag sätter Gary nu. Lägga den norr om här då. Jag bestämde, jag kan droppa bara där. Nej men, fick du en? Ja. Det kom en blå där, bara, ja, supplies Berit. Man bara, ja, tack, tack. Då droppar jag. Drop it like it's hot. Som vanligt. Så då kan vi göra två. Då kan du komma med dina supplies. Jag sätter en note på. Vad fan hör jag för någonting? People at our middle age queue, micro-rhythm squad. Det är en half-track. Enemy half-track north of defense point, enemy half-track. Jag vill skjuta över Gary. Är löst. Ja, då kom hit med en tank eller satchel. Jag sätter upp en OP. Ja, jag kommer. Mm. Nu, in. Han kör. Jag är död. I shot 3 by the half track and need someone to come here and take down the half track. Om man måste skulle. Om man inte har half track. Nu har jag fått defense point. Där. I got a satchel guy. Där, man är på. Satchel on. Mwahaha. Då går vi upp och bygger. Gud, jag sköt 4. Vilket jävelska försvar. Nu går vi och gör det här. Men jag har ingen supplies nu. Kommer de med i supply truck. Vår OP kommer att försvinna. Nu är det röd. Har de spanat? Har de spanat? Ja. Fängt. Nu kommer de. Jag har fortfarande röd. Där nere. Han satte en OP! Den OP där! Åh gud, jag kan inte skjuta. Jag har inte ställt in. Nej, jag dog. Queen Squad, there's a OP by the tank marker. Nu tar han den jävla OP. Oh! Nej, fan, helvete! Missa. Det är ingen som hjälper oss. Nu tog de open. Jag sköt dem. Åh, det är fler här. Jag tog det.
nej, fråga inte. Jag ska lyssna om att sätta upp en ny OP. Rum på Garen, du. Ja, jag är på väg. Om det inte var en officer är det ju lugnt. Kom den flär? Det kan ha varit Recon, jag tyckte jag hörde en flär. Nu är det tyst. Han spammar med dem. Det lät här uppe på berget. Nu gjorde han en gör markering väster om er. Han är Queen. Jag bara springer dit. Ja, det ser inte jag. Got some enemy coming from the riverside. Nu rött väster. Yes, thank you. Jag hörde bättre flärgubben här uppe på berget. Enemies west of defense point. George King, Fox, west. Jag ser dem. Här är det. Roger that. Åh, det är den. Åh, det är den airheaden. Skit. Ja. De har gjort någon jävla kombo där nu. Nu är de vid Garen, snart kom österifrån. Jag hörde han gick med min kropp. Jag tror de har span av... Nu vet vi inte om han har rensat någonting, om han säger någonting. Snake shit, do you see anything? Yeah, we're dismantling Gary now. Okay. So, Gary. Supply drop here. Maybe this was it. Was it jag down supply, outpost? They are in a circle by the half ruins. Tog ner Gary. Det är bara stanna på defense med de där jävla idioterna. Ska vi försöka ta oss till de här husen på move och bara... Där har de någon. Jag har snitchit, jag vill ha din skål. Ja, det kan det väl. Men det är bra att ha flera OPs annars. Om vi ska samarbeta på försvar så har vi varsin OP. Ja. True. Yeah. Och flera support har vi också då. De håller på att försöka försvara. Nu fan vad snyggt det var nu. Det står en supply truck här men den står och ryker. Då vinner. Nu fan vad snyggt det tog half tracken. De har kört ner den längst ner i ån så de trodde att ingen ska hitta den. Fan. Och jävlar, det är folk. Det är folk hela vägen upp hit, hela vägen ner dit. Jag är supporter så det borde jag kunna se snart. Ska jag släppa in Ingmar Bergman-gänget? Ja, då kan du släppa in. De är rätt så lugna. Ja, de brukar vara väldigt duktiga på att byta support och sånt där. Jag är inte uppe. Om ni spanar in på open så är det en half track inne bland husen på move. Yes, då tar vi den. Jag tror den... Ja, den kör lite grann. Vete fan. Ser du den? Ja. Han är på mig. Jag tänker det går folk runt mig. Upp, jävlar! Ja, ta Garen i D4 som är söder. Yep. Stod den kvar där eller? Ja. Ska vi
Enemy half track east of defense point by the houses on garrison marker. Nej, den är på väg. Rakt söderut från där du satt av. It may be moving south, the half track. Det är på attackmärket. Jag stod där för att jag sköt han i kanongrejen. Kom igen nu, hora! Kommer. Vi har tagit en half-track här uppe redan. Fy fan, vilket liv det blev. Så heter det att de fångar på bort det. Ja, men ja, det blev så. Är du röd? Är du röd? Där, half-tracken står still på markeringen. Och nu kappar de, jävlar. They're starting to take the last point. Yes. The half track is stationary on garrison marker east of the point. They're spawning in. Copy that, I'll go that way. I spotted enemy supply drop west of defense point. Enemy supply drop northwest. Far right. Away. Snyggt! Enemy half track down. Jag såg ett supply drop som landas väster om punkten. Det är en där med mig. En officer på ping! Åh, fy fan. Ja, de har oss runt där. Jag tog en uppe. Fan, det var en sån. Jag hinner inte ens prata. På vägen. Kanske att vi måste pusha västerut för det jävla supply drop. Kör en bomb ibland, eller vad var det? GG guys. Yes. Yeah, good game. Yeah. Yeah. Fan, nu tid. Fan, nu tid. GG. Thank you, officers. What the game. Yeah. GG. GG. Commanding. GG. Pretty game, good job. Oh, shit. I'm coming in with this.